välkomna till det här seminariet som heter Jag vill slippa se det religiösa, som är ett samtal om den negativa religionsfriheten. Jag som pratar heter Max Stockman och arbetar för Myndigheten för stöd till trossamfund. Att det finns religionsfrihet, alltså rätten att ha, utöva, identifiera sig med en religion, är kanske något som de flesta känner till. Kanske lite mindre känt ändå är väl att det finns en negativ sida av den här rättigheten. Nämligen rätten att slippa se, höra, uppleva religion. Och det här som då kallas för den negativa religionsfriheten är något som har kommit att allt mer diskuteras och debatteras här i Sverige. Men vad säger egentligen våra lagar och regler om den här negativa religionsfriheten? Och hur ser diskussionen om det här i Sverige ut idag? Välkommen till det här seminariet där vi ska diskutera religionens möjligheter och begränsningar att ta plats i vårt samtida Sverige. Medverkar idag gör Catherine Cash som är rådgivare på Svenska Missionsrådet. Vi har Kavott Selén i mitten här som är forskare i juridik vid Stockholms universitet. Och längst ut Ulf Gustafsson som är förbundssekreterare i Humanisterna. Jag tänkte börja med att jag ska låta paneldeltagarna få en liten stund var för sig att berätta på vilket sätt de anser att rätten att slippa religion är en viktig princip. Och på vilket sätt är den relevant idag i Sverige? Jag tänkte börja med Catherine. Välkommen. Jag vet att du ska visa några bilder, så att välkommen. Tack. Är den på? Hör ni mig? Jag tror inte det. Den är inte på. Jag tror att ta den där. Ja, hej. Mitt namn är Catherine Cash. Jobbar som sagt på Svenska Missionsrådet som rådgivare i religions- och övertygelsefrihetsfrågor. Och är, det som jag gör är att utveckla lärande resurser kring religionsfrihet för ett globalt projekt som heter The Freedom of Religion or Belief Learning Platform. Det finns lite flyers där bak om ni vill ha. Och det är ett projekt med många organisationer bakom sig. Om vi tänker organisationer i Sverige så är det från Svenska kyrkan till internationella humanisterna finns också med bakom. Och vi fokuserar på kunskap och att ge kunskap och färdigheter för att människor ska kunna försvara sina rättigheter. Yes, så vi börjar med den aktuella frågan. Har vi rätt att slippa religion? Och vilket samhälle vill vi ha? För det är egentligen det som vi diskuterar. Så jag tänkte att vi börjar med att tänka på vad är det för rättigheter vi har? För jag tror att det, vi funderar lite ibland på vad innebär religionsfriheten? Vad innebär den för mig och för andra? Så jag tänkte gå igenom det lite grann. Alla människor har rätt att tro på det de vill. Och de har rätt att ändra sig. Att byta det de tror på. Och det gäller oavsett om de har en ateistisk övertygelse eller en religiös övertygelse. En övertygelse som är ny för det här landet. Eller en gammal traditionell religion. Kanske en ursprungsbefolkningsreligion. Alla har rätt att tro, att identifiera sig med och att ändra sig. Att byta, att lämna. Det är det absoluta religionsfriheten som får aldrig begränsas av någon stat någon gång. Tyvärr är det många stater som begränsar det. Men det är en absolut rättighet för var och en som sitter här. Det är vår rätt att vara oss själva utifrån det vi, den vi vill vara. Jätteviktigt. Den andra rättigheten handlar om rätten att utöva, att manifestera som det heter i konventionerna. Och det har vi rätt att göra ensam och tillsammans med andra. Vi har rätt att göra det både privat och offentligt. Och det kommer vi att återkomma till lite senare. Den här rätten får begränsas
när det är nödvändigt i ett demokratiskt samhälle för att skydda den allmänna ordningen, säkerheten, moralen eller andra människors fri- och rättigheter. Så det finns begränsningsgrunder för detta. Det tredje området som vi har, som vi kanske kommer till igen under seminariet och diskutera. Föräldrar har rätt enligt konventionen om de medborgerliga och politiska rättigheterna. Föräldrar har rätt att uppfostra sina barn i enlighet med den egna övertygelsen. Men med hänsyn till barnets växande kapacitet att själv ta ställning. Och där kommer barnkonventionen in. Så föräldrar har rätt att uppfostra sina barn, men man ska ta hänsyn till att barnet växer och mognar och kan själv ta ställning. Det är det tredje. Det finns också ett absolut skydd mot tvång. Mot tvång att tro. Och det finns också ett skydd mot att tvingas utöva. Och det är det här som vi kommer att prata om idag mycket. För det är det den negativa religionsfriheten består av. Skydd mot tvång. Sen har vi rätt till skydd från diskriminering. Och det ska staten se till att vi inte diskrimineras i arbetslivet, i utbildning, i tillgång till sjukvård och så vidare. Vi ska inte diskrimineras på grund av vår religion eller icke-religion. Och sen finns rätten till samvetsfrihet. Och den är väldigt omdebatterad också här i Sverige. Och det är den som är minst tydligt definierat enligt internationell rätt. Vi vet inte riktigt vad som gäller här. Förutom i relation till rätten att vägra bära vapen, att vara soldat. Det har man rätt att slippa. Man får inte tvingas använda våld. Så här har vi våra rättigheter när det gäller religions- och övertygelsefriheten. Det här är grunden som vi står på och som vi diskuterar utifrån. Och när man tittar på det så ser vi detta. Religiösa människor och icke-religiösa människor har exakt samma rättigheter. Alla har vi behov av att själv få definiera vilka vi är, vad vi tror på och hur vi vill leva våra liv utifrån det vi själv tror på. Det är inte olika rättigheter för mig som kristen eller för Ulf som humanist. Vi delar precis samma rättigheter. Och så till den negativa religionsfriheten och övertygelsefriheten. Det handlar om skydd mot tvång. Det är den delen som är inbyggt i MR-konventionerna. Det är inte rätten att slippa se andra människor. Att slippa se deras övertygelse. Att slippa se deras religiösa uttryck eller höra deras religiösa uttryck. Man får inte tvingas tro och man får inte tvingas delta. Men vi bor i ett demokratiskt, pluralistiskt samhälle där vi har de mänskliga rättigheterna som grund. Och i den här marknaden av information som vi alla lever i så utsätts vi för alla möjliga budskap. Det kan vara kommersiella budskap. Jag irriterar mig jättemycket över alla reklam för spelfirmor till exempel. Det finns budskap omkring oss hela tiden. Det må vara politiska budskap, det må vara religiösa budskap, det må vara ateistiska budskap, det må vara kommersiella budskap. De omgärdar oss i det öppna samhället. Och det är det vi lever i, det öppna samhället. Vi kommer ju till frågan om vilket samhälle vi vill ha. Vill ni lära er mer om de här grundläggande rättigheter så har vi massor med lärande resurser, inte minst 8 filmer om religionsfrihetens innebörd. På den här hemsidan, du kan plocka upp flyern. Men jag går vidare lite snabbt här. Den andra delen av vår fråga, vad menar vi då med sekularism eller sekularitet eller den sekulära staten eller den sekulära samhället? Och alla de här begrepp blandas och används för att mena olika saker i samhällsdebatten som vi lever i. Och då vill jag dela en snabbt, det kommer att vara snabbt.
en liten koncept här som kanske kan hjälpa oss tänka kring frågan om vilket samhälle vill vi ha. Och den kallas sekularismkurvan. Nu har jag översatt det till svenska så jag hoppas att det fungerar någorlunda. Och här kan vi se på vänster sidan, här har vi ingen religionsfrihet. Och här har vi stater som antingen positivt identifierar sig med en religion, religiösa stater, teokratier. Eller så har vi stater där de avskyr religion. Religion ska bort helt och hållet. Medborgarna får inte tro. Och här har vi då vid andra ändan optimal religionsfrihet, ingen statlig identifiering. Och så en kurva däremellan där det finns olika grader av separation och olika grader av identifiering däremellan. Så vår fråga är egentligen, var vill vi befinna oss på kurvan? Som jag sa, här har vi längst till vänster teokratier. Där har vi Iran till exempel, eller Saudiarabien. Och här har vi antireligiösa stater. Där kan man tänka Nordkorea, fast statsideologin där är någorlunda, har något av det religiösa över sig. Och här har vi monopol och förföljelse av människor. Så flyttar vi upp ett snäpp här. Och här har vi extremt dominanta, etablerade och erkända religioner. Där man har tolerans inom citattecken. Där kan vi tänka Indonesien till exempel. Där man har 6 erkända religioner men inte några andra, och inte ateisterna är inte erkända. Där har liksom, det här är okej, men ingenting annat. Och så är det oftast en religion som är dominant i det där spektrat. Majoritetsreligionen, men de här traditionella minoriteter, okej, vi tolererar dem. Sen har man sekulär kontrollregimer. Där kan man tänka Kina och många stater i Centralasien, som Uzbekistan till exempel. Och där kontrollerar staten allt som har med religionsutövning att göra. Och resten av civilsamhället också för den delen. Sen flyttar vi oss närmare den här ändan. Så kanske vi har favoriserade religioner. Vi kanske börjar känna igen hur det var med Svenska kyrkan i Sverige. Kanske fram till, i alla fall fram till 51, när Sverige fick religionsfrihet. Det är en väldigt ung rättighet i Sverige. Och sen samarbete och sen tillmötesgående, att man aktivt försöker tillmötesgå de behov som olika minoriteter har, eller olika grupper har. Och så börjar man närma sig någonting som heter sekularitet här. Och vi har separation, laïcité, med den franska modellen här, med den brittiska modellen där. Om man tänker Frankrike, där får inte barn ha religiösa plagg eller tecken på sig i skolan till exempel. Och poliser får inte ha religiös utformade uniformer. Men i Storbritannien så är det tvärtom, att poliser ska spegla medborgarna och då ska man se diversitet. Och här ser vi vad det här handlar om. Jag antar att vi alla, oavsett vad vi tänker på en specifik fråga, vi vill befinna oss här uppe på den här kurvan. Vi vill inte befinna oss längst bort med teokratier och förföljelse och monopol. Det är inte dit vi vill. Utan vi vill finna det goda samhället här uppe. Och det vi debatterar egentligen är våra idéer om neutralitet. Vad betyder statlig neutralitet? Betyder det synlig representation av alla i samhället? Eller betyder det osynlighet? Att nej, det där ska inte synas. Och vår idé om frihet. Åt den sidan av kurvan fokuserar man mer på frihet till religion. Och på den här sidan av kurvan så fokuserar man mer på frihet från religion. Och det är liksom här vi försöker orientera oss i vår samhällsdebatt. Vad vill vi ha för samhälle? Ja. Sen kanske jag ska bara säga, ja, vilken typ av samhälle och stat vill vi att Sverige ska ha? Ju längre hitåt man går, går man åt ett sekulärt samhälle. Där hela det offentliga rummet, där ska religion skalas bort. Här uppe får religion synas, men staten ska vara neutral.
Men exakt hur ska det där se ut? Det är det vi debatterar. Och vi kanske har lite olika åsikter om det sen när vi kommer till specifika frågor. Men jag hoppas att det ger en liten orientering i vad det är vi diskuterar. Tack. Tack så mycket, Catherine Cash, för det inledande anförandet. Där frågan alltså var, vi kretsar kring här idag, är ju frågan kring den negativa religionsfriheten och vilket sätt den är en viktig princip. Och kanske, nu gjorde Catherine också några internationella utblickar. Men hur är den här principen, hur blir den relevant och viktig i Sverige idag? Jag låter ordet gå till dig, Kavot Silén. Ja. Ja, jag har ingen så pass utförlig presentation som Catherine har, men jag tänker att det är en väldigt bra bakgrund när vi kommer in på det rättsliga regelverket. För om man tänker på den negativa religionsfriheten så är ju den bland annat skyddad i regeringsformen. Och då är det som ett skydd mot förföljelse, indoktrinering och ett skydd mot att man ska tvingas erkänna om man har en övertygelse. Så ett skydd mot att man inte ska behöva tillhöra trossamfund till exempel. Så det har vi väldigt tydliga bestämmelser i regeringsformen. Så har vi ju Europakonventionen, och där är ju Europadomstolen väldigt tydlig med att religionsfriheten har ju de här två olika sidorna som Catherine har varit inne på. Dels har vi den positiva religionsfriheten, rätten att få utöva och ha en religion. Men likväl så har vi också rätten för ateister, agnostiker och även den som inte bryr sig att ha sin övertygelse. Och de här båda sidorna vägs lika starkt. Och det är där som det kan uppstå de här problemen. Vem ska ge vika? Men jag tänker, en indirekt fråga till den här frågan har ju också att göra med varför har den negativa religionsfriheten blivit så viktig i Sverige? Varför har vi en panel här idag och pratar om de här frågorna? Och jag ser det framförallt som ett politiskt medel. För om man tänker på hur den är reglerad så handlar det framförallt om ett skydd mot staten. Att tvinga mig som medborgare att göra någonting som har med religion att göra till exempel. Det har inte att göra med att jag kan åberopa den negativa religionsfriheten för att slippa se någon annan person bära en religiös symbol. Det vill jag vara väldigt tydlig med. Det är inte så det rättsliga regelverket är konstruerat. Så det kanske är liksom en rättslig utgångspunkt som man kan ha i den fortsatta diskussionen, tycker jag. Ulf Gustafsson, förbundssekreterare på Humanisterna. På vilket sätt ser du att rätten att slippa religion är viktig idag i Sverige? Tack. Ja, som sagt, jag är förbundssekreterare för Humanisterna. Humanisterna är ju en livsåskådningsorganisation för sekulära humanister. Både Catherine och Kavot har ju förklarat ganska väl vad ämnet handlar om, så jag ska inte behöva gå in på det. Men det är ju viktigt där att tänka just att det handlar ju inte om, för att förtydliga en gång, att det handlar ju inte om att vara rätten att få vara ateist eller ha en ateistisk livsåskådning, den negativa religionsfriheten, utan faktiskt då rätten att slippa tvingas in till att ha en ateistisk livsåskådning eller tvingas utföra ateistiska livsåskådningspraktiker, vilka nu det kan vara. Vad är det då, på vilket sätt brister det här idag? Då ska jag huvudsakligen prata om sådana saker kanske som inte har saker som staten reglerar, eller som där vi kanske handlar om att staten brister, eller vi kanske är så att när vi kommer in i familjelivet inte vi vill att staten ska reglera det. Men en sak som det brister idag är ju att när människor lämnar en viss religiös övertygelse, till exempel att man har varit muslim och blivit ex-muslim. Men också då finns det sådana kristna samfund som till exempel Jehovas vittnen, att när man också lämnar den religiösa övertygelsen så kan det hända att man måste bryta med sin familj och sin sociala gemenskap. Men det tillstår oss inte att man blir ateist eller går från att vara muslim till att vara kristen och samtidigt behålla sina sociala kontakter. Det här är en brist
i religionsfriheten där, och den negativa religionsfriheten. Det handlar ju också om att föräldrar inte låter barn få bilda sin egen uppfattning i den omfattning som Katrin tar upp där med sin ökande ålder. Att man själv får bestämma som barn att vilka religiösa praktiker man vill delta i och vilka man inte vill delta i. Extrema exempel på det är ju att föräldrar då till exempel hotar barn med att de kommer till helvetet och de inte tror på eller praktiserar religion på ett visst sätt. Och det här har ju också ett problem i Sverige idag med att vi tillåter religiösa friskolor som i många fall kan fungera bra, men i vissa fall fungerar som att det är föräldrarnas sätt att kontrollera barnen, att de fortsätter ha en viss religiös åskådning även när de är utanför hemmet. Sen är det ju så att den svenska staten har ju inte någon lång tradition av att vara för så att säga, religionsfrihet. Vi fick ju ganska sent möjlighet att gå ur Svenska kyrkan utan att gå i ett annat samfund. Staten skildes från Svenska kyrkan så sent för år 2000 och har fortfarande en del band med Svenska kyrkan. Som gör att vi egentligen, vi tvingas vara del av viss religionsutövning genom att bara vara medborgare. Och det här är ju sådana här saker som man kan diskutera. Vi är ju här som myndighet för stöd till trosamfund som då vi bestämmer att vi ska stödja trosamfund med ekonomiska medel. Och det kan vi inte välja bort som medborgare. Och att bidra ekonomiskt till religiös verksamhet, är det förenligt med att ha frihet från religion? Det är i alla fall en fråga som kan diskuteras. Slutligen vill jag ta upp exempel på där myndighetsutövning kan brista i förhållande att vara fri från religiösa övertygelse. Och det här behöver inte vara så att det är så att man, det uppenbarligen är så eller att man inte, att det är uppenbarligen så att inte myndighetspersoner följer lagar utan går på sin religiösa övertygelse. Det räcker ju faktiskt att människor misstänker att det är så för att det ska vara ett problem. Att staten förlorar sin legitimitet där. Förra veckan togs det upp i tidningen Dagen ett exempel där en person som hade blivit kristen och hade sökt asyl och hade en handläggare på Migrationsverket som var muslim. Den kristna personen uppfattade det som att han inte fick en neutral bedömning av Migrationsverket. Jag vet inte om det är så, men bara att det finns en sån misstanke är ett problem. Likaså så vet jag flera fall där det är personer som har sökt asyl för att de är ateister och förtryckt för det. Inte vill ha tolkar från Migrationsverket som pratar deras eget språk. Utan istället vill de prata engelska för att kunna veta att en person som inte har en muslimsk livsåskådning som tolkar dem och kanske då inte tolkar eller förstår deras situation på rätt sätt. Det här är sådana situationer där den negativa religionsfriheten kan brista och som vi måste ändå diskutera och fundera på över var gränserna går för. Får jag passa på att fråga dig då, som en uppföljningsfråga. Av det du nämnde, är det någonting som du särskilt ser som akut eller nödvändigt att staten eller att vi behöver reglera eller göra någonting aktiva åtgärd åt idag? Du nämnde det här med rätten att få träda ur ett samfund utan att bli exkluderad och till exempel. Alltså, många av de här frågorna tycker jag huvudsakligen viktigast är att vi faktiskt diskuterar dem. Och att vi gör människor medvetna om i samhället att de här problemen finns. Och att man måste på något sätt bli mera i olika samfund, bli mera toleranta mot de som avviker helt enkelt. Men sen finns det ju vissa lagstiftningar i Sverige som inte är så bra. Vi humanisterna, vi gillar ju inte till exempel att vi har religiösa friskolor. Och vi gillar inte att stödet till trosamfund är begränsat just till religiösa trosamfund och inte som exkluderar då sekulära livsåskådningar. Du nämnde det här med vår historia i Sverige. Vi hade statskyrka som du sa fram till år 2000. Har det påverkat synen, tror du, i Sverige, om man kan säga synen på den negativa religionsfriheten här?
Jag vet inte, men jag tror det kanske har i så fall att göra med att statskyrkan var så väl förknippad med staten så att man inte såg vad som var religion och vad som var övriga samhället. Så att man vande sig att inte förstå vad som var religionsutövning och vad som var liksom statens verksamhet. Kavott, jag undrar utifrån ditt perspektiv, på vilka områden uppstår idag krockar mellan å ena sidan några personers positiva religionsfrihet och andra personers negativa religionsfrihet? Ulf har ju varit inne på det här redan, men från din horisont. Ja, alltså, framför allt så vill jag ju betona att huvudregel så uppstår inte krockar. Det här är inte problematiskt. Om jag tar området som jag har forskat om väldigt mycket, det är hälso- och sjukvårdspersonals religions- och samhällsfrihet. Är micken död? Sådär. Är det bättre nu? Bra. Som jag sa så tror jag inte att det uppstår så mycket krockar egentligen. Det är när det spetsar till dig de situationer som vi diskuterar här. Men vanligtvis, till exempel i sjukvården, när sjukvårdspersonal av religiösa skäl inte vill till exempel befatta sig med vissa arbetsuppgifter. Det här är ju någonting som har varit väldigt omdebatterat på senaste tiden, eller så kallade barnmorskedomen. Barnmorskedomen är ju väldigt specifikt fall. I min forskning så har jag tittat på hur det ser ut i verkligheten. Och vanligtvis så löser man det här genom omfördelning av arbetsuppgifter. Det blir alltså ingen krock. Men det betyder inte att det inte finns situationer där det blir intressekonflikter. Och det är till exempel om då en vårdvägran, alltså när hälso- och sjukvårdspersonal av religiösa skäl skulle vägra medverka vid vård, om det skulle påverka patientsäkerheten, då uppstår ju en sån krock. Dessutom om vi fortsätter förhålla oss inom sjukvården så finns det situationer där sjukvårdspersonal vill bära till exempel religiösa symboler. Det kan ha att göra med ett kors runt halsen eller en hijab eller så vidare. Och det kan också komma i konflikt, för vi har ju hygienföreskrifter på sjukvårdens område som faktiskt förbjuder att vi har på smycken för att vi ska se till att vårdrelaterade smittsamma sjukdomar inte förs över på patienten. Och det är också en sån situation som kan bli, liksom komma i konflikt. Om vi fortsätter i arbetslivet så är jag säker på att flera har talat om handskakningsmål. Alltså personer som av religiösa skäl inte vill ta personer med motsatt kön i handen och vill hälsa på andra sätt. Då har man ju den personens religionsfrihet versus då personens jämlikhetsargumenten som man för fram. Men där kan man också diskutera, har vi verkligen en mänsklig rätt att få bli hälsad på ett visst sätt? Räcker det inte med att personen hälsar genom att man bockar eller nigar eller vad man nu gör eller har en hand på hjärtat eller så vidare. Så frågan är liksom, vart drar vi gränsen för hur mycket vi tillåter i samhället? Och jag tror inte att det behöver bli krockar, men självklart så blir det ju situationer ibland som är ohållbara. Det kommer man inte ifrån. Och det där du just nämnde med handskakning läste jag här i veckan, så är det ju en kommun här i södra Sverige som vill helt enkelt ha det som en generell regel att jobbar man i kommunen så är man tvungen att ta i hand. Ulf, vad från humanisternas håll, vad tänker ni kring det? Ska man tvingas att ta i hand om man jobbar i Trelleborg kommun? Nej, man ska inte tvingas att ta i hand. Mikrofonen, lite närmare. Problemet är ju istället är att man säger att det inte ska få några konsekvenser oavsett hur man hälsar på varandra. Och det är ju där det är ett problem att om det finns, alltså på ett företag kan det ju vara så att man tycker att det här, vi vill ha de här reglerna för vi hälsar på varandra så här, för att det skadar vår verksamhet om vad heter det kommer emellan liksom sedvänjer som är störande. Och det är också något som måste man ju diskutera det och så fundera på hur ska vi prioritera här, vad är det viktigast? Och sen är det ju ofta så här att det som är problemet med de här religiösa sedvänjerna är ju att det är ju de stora, traditionella, kanske till och med de konservativa sedvänjerna som får de här specialreglerna, eller liksom där som vi tolererar. Hade det rört sig om en ensam person som har sin egen religiösa övertygelse så hade folk bara tyckt att han var tokig som betedde sig så där. Och det kan vi inte anpassa oss efter. Och det här är ju den här inkonsekvensen att vi vill
anpassa oss efter det till religiösa sedvänjor som många gör. Men vi vill inte göra det om det bara är några få som håller på att göra det. Det tycker vi är problematiskt. Så att, men, generellt sett så skulle jag säga att det hade varit jättebra om man inte liksom behövde ta i hand. Och, utan folk hade hälsat varandra. Men där det dyker upp och blir ett problem. I de få fall som Kavott säger som det blir problem. Då måste vi diskutera det och kanske komma fram till regler ändå. Ja, vill du säga någonting? Ja, alltså, jag tycker också det är viktigt att när vi pratar om de här formerna av religiösa företeelserna på arbetslivets område så har vi faktiskt en diskrimineringslagstiftning som vi måste följa. Arbetsgivaren är skyldig att se till att arbetsplatsen är anpassad till olika typer av förutsättningar när det gäller funktionsnedsättningar, men även när det gäller personer som har en religiös bakgrund eller av religiösa skäl inte vill eller vill göra på ett visst sätt. Då finns det faktiskt ett regelverk som gör att man måste vidta vissa åtgärder. Så jag tror att ibland hamnar man liksom i en situation där man tror att ja, men vissa arbetsgivare är snälla för att de accepterar mer. Men det handlar faktiskt om att man följer ett regelverk som vi har i Sverige. Katrin, vill du fylla på tankar kring det som har sagts? Ja, jag tänker att det här, till exempel, jag jobbar på en religiös arbetsplats på en kristen organisation och vi har ateister som jobbar hos oss och då är det ju viktigt, och det är en fråga som vi måste tänka på, liksom, hur jobbar vi på ett sätt så att alla är välkomna att jobba hos oss och se till att det inte blir åt andra hållet. Så att det är inte så att det är... Och det får vi inte heller tänka att nej, men nu är vi snälla för att vi tar hand om våra ateistiska medarbetare. Alla ska känna sig välkomna att jobba på en arbetsplats. Oavsett om det är vad det är för arbetsplats. Sen tänker jag att många av de här fall som kommer upp, att de här regler som föreslås skapar en fråga av någonting som inte är en fråga. Så jag tänker till exempel på Bromölla och förbudet mot bön på arbetstiden. Jag är inte medveten om att de hade en stor problem med att människor hoppade av sina arbetsgifter och bad hela tiden så att det blev sämre effektivitet i verksamheten. Utan det känns lite mer som att det är en slags signalpolitik som kommunen vill använda. Och nu har de backat från sin linje och det är en kristen kvinna som har anmält sig själv för att hon bad under arbetstiden lite tyst för sig själv, Gud hjälp mig, då hade hon brutit mot policyn och hon har anmält sig själv. Så vi får se vart det går. Men alltså själva grundfrågan är vad vill vi ha för typ av samhälle och hur vill vi hantera våra medmänskliga relationer. Och många av de här frågor som Ulf lyfte, det här handlar om medmänskliga relationer. Det handlar ju förstås också om arbetsgivare och arbetstagare och det är lite annorlunda. Men till exempel när det gäller familjer som stöter bort familjemedlemmar. Det är väldigt svårt att reglera vilka människor umgås med. Människor har rätt att välja, nej, men jag vill umgås med den här personen men jag vill inte umgås med den där personen. Och det är väldigt svårt för staten att styra det där. Så då kommer vi in i en helt annan typ av åtgärd som inte handlar om lagen utan handlar om medvetandegörande och diskussioner och värderingsövningar och kanske hur skolan jobbar med frågorna. En helt annan typ av sätt att hantera frågor och den tänker jag är mycket mer intressant egentligen än precis hur ska lagen se ut om X, Y, Z för att vi har en väl fungerande lagstiftning i stora drag. Men vad vill vi ha för typ av samhälle? Hur vill vi hantera våra medmänskliga relationer på arbetsplatser så att alla känner sig välkomna? Hur ska vi hantera våra relationer med människor som tror och tycker och tänker på ett väldigt annorlunda sätt än vad jag gör eller vad du gör. Och religionsfriheten ger oss just plats i samhället att vara oss själva men också att vara trygg i det. Men också att erkänna att den andra personen har rätt till lika mycket trygghet i det de är, den de är
som vi själva har. Hur bygger vi det? Precis, jag skickar den vidare till Ulf. Hur mycket handlar det här om juridik? Hur mycket handlar det om etik, Ulf? Är det mer etik och moral det här än juridik? Jag tror att det handlar mer om etik och moral, men att vi för att slippa diskutera svåra frågor gärna vi, då menar jag liksom svenskar i allmänhet eller liksom i politiska debatten, väljer att gå juridiska vägen för att slippa ta ganska svåra eller liksom etiska diskussioner om vad som är rätt och fel och vad fungerar på vår arbetsplats eller hur ska vi bete oss här i den här situationen. Då vill man istället att man ska, det ska finnas regler och att staten ska bestämma. Så att det vore nog bra om vi sköt ifrån oss de liksom kraven på att reglera mer, utan istället bara lära oss att prata om sådana saker. En fråga som ju har varit aktuell när det handlar om det här med den negativa religionsfriheten, rätten att avstå och slippa religion, är ju frågan om bönutrop som har varit på tapeten här ett tag. Och jag tänkte citera filosofen Per Baun här som sa i en artikel för något år sedan eller så, att bönutrop är inte ett utövande av religion utan också ett påtvingande av religion. Bönutrop ska inte jämföras med kyrkklockor eftersom det inte bara handlar om ljudvolym utan om ett talat budskap förstärkt med högtalare som omgivningen tvingas ta del av vare sig de vill det eller ej. Det är mer att jämföra med en situation där man skulle sända ut den kristna trosbekännelsen i högtalare från kyrktornen. Kabot, vad tänker du om Per Bauns resonemang? Ja, rent spontant så kan jag säga att jag inte håller med. Både bönutropet och religiösa kyrkklockor handlar om att förmedla ett religiöst budskap genom ljud. Båda två är nära förknippade med deras respektive religioner. Och det gör att man skulle kunna säga att Europadomstolen i en sån situation skulle se båda två som en form av religionsutövning. Man skulle inte göra en särskillnad däremellan. Och det betyder ju inte att det finns en absolut rätt att få uttrycka sin religion på det här sättet. Utan det kan ju begränsas utifrån Europakonventionens artikel 9. Men då måste det göras, och det måste vara legitima skäl för det. Och sådana legitima skäl är till exempel allmän säkerhet, allmän ordning. Och just när det gäller bönutrop och kyrkklockor så har man ju tagit upp det här med buller och att det är oljud och så vidare. Så å ena sidan så har vi ju då det religiösa intresset att få utöva sin religion på det här sättet. Å andra sidan så har vi det här med att det är ett oljud och folk ska skyddas från det här oljudet. Och det här vill jag betona, att det här bullerskyddet som vi har i ena vågskålen blir ju inte starkare bara för att det är en religiös utövning i den andra vågskålen. Det kunde lika gärna ha att göra med motorväg som låter väldigt mycket. Så det har liksom en vågskål och det är en intresseavvägning i det enskilda fallet som man måste avgöra. Så det är liksom, jag håller absolut inte med. Katrin? Så vitt jag vet så har kristna budskapet gått ut ur det offentliga rummet i Sverige i alla tider. Jag tänker på helgelserörelser och torgmöten och tältmöten, och hade visst högt ljuda kristna budskap själv är jag uppväxt med, att gå runt på gatorna och sjunga julsånger inför jul varje år. Carol singing. Det är en stark tradition där jag kommer ifrån. Det kristna budskapet har skickats ut i alla tider i kristna majoritetsländer över det offentliga rummet. Och jag tänker att vad är det för samhälle vi vill leva i om plötsligt liksom, ja, men vi får höra politiska budskap när det är valtider och vi får höra reklambudskap hela tiden, men religiösa budskap, nej, det var jättefarligt. Det känns jättekonstigt. Varför vill vi ha ett sånt samhälle där människor inte får uttrycka sig? Vad är din gissning då? Varför är det farligt då? Jag tror inte det är någon som tycker att kristna julsånger är farligt eller som liksom blir väldigt frånstött av ett torgmöte som har högtalare som är lite för höga. Utan jag tror att det handlar om att ett samhälle som är van vid att inte se sin egen religiös tradition som religiös utan kulturell ser nya religiösa traditioner i det offentliga rummet och uppfattar dem som väldigt religiösa och känner sig vilsen och hotad.
Och då tror jag att det är jätteviktigt att vi går ner till våra grundvärderingar om vad är demokrati, vilka rättigheter har vi, vad vill vi ha för typ av samhälle, och komma ihåg att det som vi föreslår gäller alla typer av budskap och också den egna kulturella religiösa uttryck. Ulf Gustafsson från Humanisterna, vad tänker du kring det här uttalandet som filosofen Per Baun gjorde gällande bönutrop? Jag håller med föregående talare att det är precis så det är. Han har fel när han liksom gör den här distinktionen mellan det, liksom det klockringning och det muslimska bönutropet. Istället skulle vi liksom vara mer medvetna om att klockringningar sker hela tiden. Och vi skulle behöva behandla dem mer lika. Det är synd att inte vi kräver att det liksom ställs att vi ska ha samma tillstånd för att ha klockringningar som vi har för bönutrop. Och för mig är det just den sekulära staten ska just behandla religionsutövning på det här sättet, att man inte behandlar det som något speciellt utan behandlar det som allt annat. Att bedöma det då utifrån vilken ljudvolym det är, när det sker och hur ofta och hur högt. Alltså det är sådana så här icke-religiösa termer som man ska bedöma det här utifrån. För då är man liksom, det är det som en sekulär stat gör. De bryr sig inte om det är ett politiskt eller ett religiöst budskap. Men utifrån ditt sätt att se saken, om vi tittar ut i det svenska offentliga rummet idag. Har religiösa budskap, trosamfund, har de en gräddfil tycker du? Behandlas de annorlunda än andra organisationer och ideologier? Ja, delvis är det ju så. Alltså det är ju... nu är det ju så att så här. Det kanske inte finns så stora intressen från andra organisationer eller liksom att göra motsvarande saker som religiösa. Men säg att vi skulle ha ett företag som vill ha klockringning i samma omfattning som liksom en kyrka. För att de vill uppmärksamma sin lilla reklamtrudlutt som de har liksom... Då skulle vi tycka att det här är inte riktigt rätt. Så här kan vi inte ha det i offentliga rummet. Och om 10 sådana företag skulle göra det hela tiden så skulle vi tycka det var jättejobbigt. Så religionen har en gräddfil? Alltså vi har behandlat det lite speciellt. Men det kanske inte liksom, det är en mental. Så på något sätt så skulle det vara bra att vi liksom börjar se det lite mer som om det vore likt andra typer av utövande av budskap eller information. Kavott, du ville komma in. Ja, tack. Ja, alltså, man skulle kunna säga det som Ulf säger, att de har en gräddfil. Men om man tittar på det rättsligt, återigen, så finns det ett skäl till det. Om vi kollar i regeringsformen så är religionsfriheten den enda opinionsfriheten som är absolut utformad. Den får inte begränsas. Så man gör en särskillnad på den och andra opinionsfriheter som mötesfriheten, yttrandefriheten och så vidare. Så det finns en markering från lagstiftarens sida att religionsfriheten har en särskild viktig roll i samhället. Om man håller med eller inte, det är en annan fråga. Vad tycker du, att det är det rimligt? Ja, alltså om man tittar på regeringsformens utformning så kan väl jag personligen tycka att man kan, det är väl bättre om man utformar den till en relativ rättighet. Eftersom att den absoluta skyddet som vi har i regeringsformen idag är inte riktigt någon som vet vad den betyder. Och då är det ju bättre att ha en relativ rättighet som gör att man kan få in saker som är religiös företeelse för att sen i vissa situationer, om det är nödvändigt, kunna begränsa den. Då blir det en rättighet som är mer praktiskt tillämpbar. Så utifrån det perspektivet så skulle man ju kanske kunna ändra den. Men det kvarstår faktumet att idag är den absolut skyddad. Vi har varit inne lite på historien här med Ulf och Sverige och statskyrkan. Om vi blickar lite framåt, Catherine, vad ser du, om vi tittar på Sverige, vad har vi att vänta de kommande åren när det handlar om debatt och diskussioner kring den negativa religionsfriheten och religionsfriheten i Sverige? Vad ser du i din glaskula? Jag tror att det finns lite olika områden som kommer att fortsatt vara högt på debattagendan och som kommer att diskuteras varmt både vid kaffebord och i tidningar. Och arbetslivet tror jag är ett område. Det kan mycket väl vara fler kommuner som följer Bromölles exempel och försöka införa någonting, kanske för att sen dra tillbaka det. Eller, ja, men det kommer förmodligen att vara ett område där vi debatterar. Det kan handla både om bön,
men också religiösa symboler, kläder och så vidare. Jag tror att barn är ett område som kommer att vara fortsatt högt på dagordningen, och där har debatten både gällt kläder, sjalen till exempel, men också omskärelse. Och sen det offentliga rummet. Vad får synas, vad får höras i det offentliga rummet på gator och torg? Det tror jag kommer att vara fortsatt debatterat i hela Europa. Och jag tror att det viktigaste skyddet vi har för vårt samhälle är att känna till våra rättigheter och att stärka de demokratiska värderingarna. Om du gör lite, och vi pratar om andra länder och så, vad ser du, går Sverige mot den engelska eller mot den franska, lite hårdare klimatet? Vad ser du? Jag tycker att Sverige håller på att gå mer i fransk riktning. På grund av de här nämnda promella exemplen? Jag tror att det finns en hel del signalpolitik som skickas ut för att vinna röster som gradvis kan driva Sverige åt längre ner på den här sekularismkurvan. Det tycker jag är problematiskt, för jag tycker min idé om statens neutralitet är att staten ska behandla alla människor lika, att människor ska vara fria att vara sig själva och att man ska skyddas från tvång. Och att staten ska spegla medborgarna, spegla mångfalden, inte vara någon slags avskalad låtsas neutralitet. För ingen är neutral. Oavsett om vi har en ateistisk eller en humanistisk eller en pacifistisk eller en kristen eller en muslimsk eller buddhistisk. Vi har alla vår världsbild och våra värderingar. Vi har alla våra glasögon som vi tittar igenom. Det finns ingen människa på jorden som är neutral. Vi tittar alla utifrån vår egen erfarenhet. Och det majoritetssamhället, oavsett om det är i Sverige eller i ett annat land, tenderar att se de egna glasögonen som de självklara och normala och naturliga. Och vi kämpar ju stenhårt för att människor som är ateister och kristna och muslimer och i olika länder runt om i världen ska få rätt att vara sig själv, att ha sin identitet, att behålla den, att inte tvingas ha sina barn i undervisning i majoritetsreligionen, att inte tvingas vara någon annan och att vara fri från diskriminering och våld. Det är en kamp som pågår hela tiden. Vi utbildar människor. Igår så hade jag utbildningstillfälle online med folk från Nigeria och från Burma och Vietnam och det är massor med olika länder. Och de kämpar stenhårt. Det är fruktansvärt jobbigt. Och det är ganska tråkigt när man ser i debatten en sån här grundläggande rättighet behandlas så lättvindigt. Som om det inte var livsavgörande för människor. Vi säger ju ofta sådär att svenska staten ska vara eller är sekulär, men jag stod och funderade på det, Kavott, står det egentligen i lagen att Sverige, att staten ska vara sekulär? En knivig fråga. Ja, kanske. Tack för den passningen. Nej, så här kan man säga, det gör det inte. Så att, jag menar, man säger att Sverige är sekulärt, så är vi inte uttalat sekulärt i vår konstitution. Om man jämför med till exempel Frankrike eller Turkiet, där man har sekulariteten är inskriven i konstitutionen på ett helt annat sätt. Så att det finns liksom, och det vill jag också betona, att hur ser det ut liksom i Europa jämfört med Sverige? Det finns ingen samstämmighet och det finns ingen konsensus rörande just religionens betydelse i de olika länderna. Och det gör ju att Sverige får ju göra lite som vi tycker är bra. Och jag ser också det här med, som Catherine säger, med neutralitet, att IB kommer bli ännu viktigare i framtiden när det blir mer och mer mångkulturellt i vårt land.
Men det jag ser som en fara, det är att vi använder sekularitet som ett medel för strukturell diskriminering ibland. För att vissa religiösa grupper behandlas inte på samma sätt som majoritetsreligionen. Så är det. Och det har ju sina förklaringar, att Sverige påverkat historiskt sett av den kristna övertygelsen. Det är inget konstigt. Men det betyder inte att vi får särbehandla dem gentemot andra övertygelser. Och det tror jag kommer bli väldigt viktigt att stå fast vid i framtiden. Jag går till dig, Ulf. Om du tittar framåt, vad ser du? Du målade en delvis lite mörk bild av läget för religionsfriheten i Sverige. Vad ser du framöver för utmaningar? Vad tänker du kring de kommande åren? Alltså, det jag tror är ju att vi kommer att få en mer diskussion om de här frågorna. Och det bygger mycket då på förmodligen på att vi har en större invandring till Sverige och vi har fått större grupper av religiösa med andra syn än den kristna, traditionellt kristna, svenska. Och det gör att vi måste liksom ta ställning till nya sedvänjer. Hur passar det in i vår, liksom, i det svenska samhället? Och där är ju det, risken som jag sa tidigare är ju att vi kommer gå liksom mer åt att diskutera det här genom att förbjuda saker och ting istället för att diskutera hur vi beter oss mot varandra och våra medmänskliga liksom relationer. Och där, alltså det, där är ju ofta, alltså vissa religiösa grupper är problematiska i den meningen att man inte är beredd att diskutera sina sedvänjer. Alltså, det är ofta det är ju också de konservativa grupperna som är de som har resurser och de som är offentligt aktiva och liksom på något sätt vara de som företräder en religion. Och det här gör att det blir svårt att diskutera de här frågorna. Vi har liksom en stor grupp av människor som kanske är beredda att förhandla sina sedvänjor och hur de beter sig mot varandra. Men har svårt att komma fram och diskutera det här. Och de syns inte i diskussionen. Och hur man ska komma då hur vi ska komma fram till ett samtal som inte handlar om där ena gruppen vill förbjuda religiösa sedvänjor. Och de andra gruppen säger att vi har de här religiösa sedvänjorna och de kommer aldrig ändras. Det kan handla till exempel om att man liksom inte vill behandla kvinnor och män lika till exempel. Alltså eller hur man behandlar barn. Alltså om man har den inställningen, då kommer det bli liksom en konflikt mellan två motpoler istället för att vi möter liksom ett samtal i mitten om hur vi kan komma framåt. Och det, där ser jag svårigheter. Men då måste jag passa på, för du nämnde där att ni driver, som jag förstår, att man inte ska ha religiösa konfessionella skolor i Sverige. Är inte det ett sätt att minska då det här som du kallar de mjuka värdena? Nej, men det är ju bara ur den aspekten att staten ska inte liksom blanda sig in religionsutövningen. Alltså, och då eleverna måste ju kunna praktisera sin religion under skoldagen. Men det ska inte vara i skolans regi. Och det är det som är skillnaden. Och sen att föräldrarna vill ha sina barn till söndagsskolor eller koranskolor utanför skolan, det är utanför den obligatoriska och skattefria skolan, det är helt okej. Så det är just den delen som vi ser som är obligatorisk som vi har problem med. Och det är just för att inte staten ska blanda sig i religionsutövning. Och det är ju absurt om man bara tar ett exempel nu. Nu pågår en utredning då som tittar på det här att om vi kan ha ett etableringsstopp av konfessionella friskolor. Och då säger man att de skolor vi har idag, de är okej, men inga nya. Mm. Får vi en sån lag så kommer det ju vara en tydlig begränsning av religionsfriheten. I den meningen att de samfund som redan har etablerat konfessionella friskolor, de har rätt att ha dem kvar. Men samfund som inte har gjort det hittills i Sverige, de kommer inte vara några. Vi kommer aldrig kunna ha några buddhistiska friskolor i Sverige, helt plötsligt. Det är otroligt inkonsekvent sätt att hantera religionsfriheten. Katrin ville säga någonting.
Ja, jag kan hålla med om att det är inkonsekvent, även om jag inte håller med om att lösningen är att inte ha religiösa friskolor alls. Men jag tänker att när det gäller debatten om religionsfriheten i Sverige framöver, då tror jag det är ganska bra om vi kan försöka fokusera det på rejäla problem och inte på hitta på problem i situationer där det inte liksom finns inte en krock har uppstått som måste lösas, till exempel som i Bromölla. Och om jag tänker på vad är de rejäla problem som människor möter när det gäller just den negativa religionsfriheten, tvång och diskriminering. Vi har ett växande problem när det gäller hatbrott och hate speech online i hela Europa. Det är en rejäl problem som påverkar människor av olika trosuppfattningar i sin vardag. Och den är riktigt, väldigt viktigt att jobba med. Där tror jag att vi alla är helt överens om det. Den är väldigt viktigt att jobba med. Och inom ramen för det ingår ju också förstås situationen för människor som lämnar och byter religion, oavsett om de är asylsökande eller andra. Men till exempel kan det innebära att man behöver titta på situationen på asylboende för människor som har lämnat islam eller andra grupper. Så där finns ju rejäla problem när det gäller trakasserier, hot och våld som människor möter i sin vardag. Och där har de ju rätt till skydd. Och där har ju staten ett ansvar att aktivt främja ett samhälle där de inte är utsatta för detta. Så där har vi ett stort uppdrag under åren som kommer allihopa, tänker jag. Och om debatten kunde fokusera, om vårt arbete kan fokusera på det, just hur lever vi ett bra liv tillsammans i ett samhälle med mångfald, då tror jag att det är, istället för att fokusera på låtsas problem och politiska poäng, så skulle mycket vara vunnit. Det får bli sista ordet, för nu är klockan 16. Tack så mycket, Catherine Cash, Kavotsilén och Gustafsson.